Bert Åberg, informationsansvarig i Frälsningsarmén. Du har precis fått priset utav Westander. Hur känns det? Det är överraskande. Det är överraskande och känns otroligt stort faktiskt i det här PR-sammanhanget. Hade du väntat dig att få det? Absolut inte. Vad tror du det var som gjorde att ni fick det? Det var vår snabba reaktion på ett budskap som kom ut och att vi var snabbt på banan och först att reagera på det offentligt. Hur känns det att träffa Gudrun Schyman här dagen efter? Förlåt? Kommer du tacka Gudrun Schyman nästa gång du träffar henne? Alltså jag tycker att det budskap som du för fram är lika lön för lika arbete. Det stöder vi och det är vi helt överens om. Jag har ingen anledning att inte ha ett vänligt förhållande till Gudrun Schyman. Jaha, nu ska du upp till nästa presskonferens och se om du får nästa pris. Blir det storslam här nu då? Jag har inte tänkt så långt. Tack, grattis.